här är ljudstrålen. Det är sant. Och den kan inte prata som vi gör. Utan den gör ljud. Varje måndagkväll då går jag, ljudstrålen och Klara på jazzklubb. Och varje tisdag förmiddag så går jag, Anna och ljudstrålen till macken och köper glass. Jazzglass. Jag vill ha en jazzglass. Jazzglass. Och varje onsdag förmiddag då går jag och Klara till biblioteket. Jag skulle vilja låna en bok. Har du lånekort? Nej, jag har inget lånekort. Då kan du få ett lånekort och en bok. Varsågod. Oh. Boktok, boktok, boktok. En boktok. Bok. När jazzmusiken är över, då känner jag och Klara oss lite trötta. Vi går hem och vilar lite. Jag dansar en vals med månen och snurrar galant i dess sken. Jag dansar och vill inte sova. Inte fast timman är sen.